Tjena! Otto här. Idag har jag tagit på mig Plug Off-mössan. För jag tänkte prata lite grann om förväntningarna inför Swedencares Q2. Ja, och för er som inte vet vem jag är, klicka gärna in på OT Analytics. Där kan du läsa om min bevakning. Du kan också anmäla dig till nyhetsbrevet. Det är gratis. Och även mina YouTube-klipp där jag går igenom läget i bolagen jag är investerad i är också kostnadsfritt. Men jag är beroende av frivilligbidrag för att driva det här arbetet. Så swisha gärna om du tycker att det är relevant och intressant. Och sen finns en premiumnivå för de som vill ha lite mer än så. Men vi hoppar rakt in i Swedencare tycker jag inför rapporten. Ja, efter Q1 så delade jag ut lite tummar upp och en tumme ner. Q1 var ju inte superb när det gäller det finansiella. Lönsamheten dök och omsättningen och tillväxten gick inte in enligt förväntan. Så att det blir spännande att se om det finns en återhämtning. Och det var ju det som indikerades ganska tydligt i Q1-rapporteringen. Att det ser betydligt bättre ut i Q2. Och framförallt det här NaturVet, det storförvärvet som har gått väldigt tungt under framförallt förra året. Där är man ju på väg att göra en turnaround. Och nu finns man då på Walmart. Så första gången man är i den typen av retailverksamhet. I ett stort antal butiker som har lanserats här under kvartalet. Och det såg väldigt lovande ut inför. Så att det är det vi ska ha lite ögonen på, hur det har gått då. Det var ju tarifferna var ju högaktuella här under april och är ju fortfarande aktuella i media, även om bruset inte är detsamma kanske. Men här fick vi indikation på att lokal produktion och den här algen som skördas i Nordnorge, den råvaran kommer ju inte att drabbas nämnvärt av tariffer oavsett, eftersom det är så liten kostnad. Så det är förädlingen som sker på plats i Nordamerika som är relevant här. Så att inte heller där såg vi någon oro, men vi kommer väl troligtvis att ha en valutaeffekt. Så att även om vi ser stark tillväxt i Q2 så har ju den dämpats då något av en valutaeffekt som har gynnat bolaget under många år med den försvagade kronan. Men det är ju lite annorlunda nu som sagt, så det får vi väl hålla utkik efter. Och sen de här externa ögonen, analytikerna är ju väldigt positivt inställda till Swedencare för att vi har inte bara en låg värdering, vi har väl en rekordlåg värdering och har haft en rekordlåg värdering en tid. Så att det var ju vad vi pratade om inför förra gången. Men om vi tittar lite grann på då vad vi kan förvänta oss. Då finns det några signaler som jag tycker är intressanta. Det har skett insynsköp från ledningen. Och det är ju alltid ett gott signalvärde när vd och styrelseordförande köper aktier. Men det skedde någonting som jag inte har sett på länge och det är ett koordinerat insynsköp. CEO, CFO och CEO, strax innan den tysta perioden så köpte man ungefär lika många aktier var samma dag. Och det här är ju lite grann Swedencare-skolan, att verka i det tysta och skicka den signalen till marknaden. I mina ögon så är det ett starkt signalvärde, för det här har man då snackat ihop sig och så här, det är så här vi visar marknaden att Q2 är stark. Det är min tolkning. Sen har vi konsensus då från 5 analytiker, och det här delger ju Swedencare på sin hemsida, så där kan man gå in och se vad analytikerna estimerar. Men jag har summerat det till 679 miljoner kronor, vilket skulle ge 8% tillväxt. Den här är ju då utan valutapåverkan troligtvis ännu starkare, så vi får se var vi landar. Förra året så växte man 10% år över år mot förra året dessförinnans Q2 i ett helår som slutade på 9% tillväxt. Så att de här 8 då är ju fortfarande lägre i så fall än helårstillväxten förra året. Men åter till valutaeffekt och om man kanske eventuellt kan överträffa det här. Det blir intressant att se det. Så valuta mot vinden är ju eventuellt det som inte gynnar oss här. Lönsamheten här ser man ju då lönsamheten på operationell EBITDA 19% i Q1. Den dök något från en nivå som vi har stabiliserat sig tidigare runt 22%. Och den borde ju studsa upp igen.
Och så att lönsamheten bör återhämta sig från ett svagt Q1 och det finns ju goda förutsättningar att bolaget gör sitt bästa kvartal någonsin ur ett både omsättning och lönsamhetsperspektiv. Så att det är så det ser ut. Tittar vi lite grann på värderingen då. Här har vi mitt bubbeldiagram. Det här är någonting som mina följare uppskattar väldigt mycket, de här bubbeldiagrammen. För här försöker jag visa hur börsvärdet har utvecklats över tid i relation till finansiella nyckeltal som rörelseresultat och omsättning som då är bubblans storlek. Och då kan man se här 2022 så var bolaget väldigt lågt värderat. Alltså vi pratar en EBITDA-multipel på 9 årsvinster på skuldfri basis. Och sen 2023 så stack det iväg till över 18. Och sen har det liksom gått ner igen. 2024 stängde vi här på en multipel som kanske var närmare 14 någonstans. Och sen nu har vi varit nere och vänt på den här gånger 9-linjen men är på väg uppåt igen. Och då har vi en konsensus på 51,40 kronor. Och kursen när jag spelar in det här kanske ligger runt 47 kronor. Så den har ju fått lite fart från att ha varit nere runt 40. Vi har sett insynsköp runt 44 kronor. Och vi har sett analytiker som har pratat upp kursen och tror på att Q2 är stark då. Så att det borde finnas lite uppsida kvar mot den här konsensus. Och sen kan man ju göra en jämförelse med, jag tycker det är intressant att jämföra djurhälsobolagen i Sverige. Jag gör en jämförelse med Vimian. Och varför gör jag det? De har lite olika affär. Vimian är starka i Europa. Swedencare är starka i Nordamerika. 80% av affären omkring där. Vimian mer ska man säga, kopplat till veterinärvård. Och Swedencare nutrition och det som vi stoppar i våra djur eller hur vi vårdar våra djur ur ett premiumperspektiv. Men de har också liksom, på läkemedelssidan eventuell överlappning eller likheter i portföljen. Vimian växer något snabbare och det kan man se på den här trendlinjen. Men de har ändå liknande relativa lönsamhetsnivåer. De har båda starka operationella kassaflöden. De har båda konsoliderat branschen via förvärv. De har en liknande nivå av skuldsättning i relation till övriga finansiella nyckeltal. Men det är en ganska stor relativ skillnad i bolagsvärde. Min poäng är väl att det här gapet är liksom lite för stort för att vara rimligt. Antingen så är ju Swedencare undervärderat eller så är Vimian övervärderat eller båda och. Och så har jag dragit en sån här 18-linje här. För på skuldfri basis har ju många förvärv i den här branschen har gått kring den multipeln. Så det blir min benchmark. Så i det här perspektivet, om vi får ett starkt Q2 med lite bättre tillväxt igen, då närmar vi oss också Vimians tillväxt och då borde kanske gapet stängas ytterligare. Men det får vi se. Det är bara mitt sätt att liksom benchmarka det här lite grann för vart det är på väg. Ja, det är ju inte många dagar kvar så att snart vet vi. Jag tänkte faktiskt berätta lite. Det här plug off som mössa mitt i sommaren undrade min fru varför jag hade. Men jag tänkte visa den här plakoffen som då är för munhälsa. Den hjälper till att minska plack och tandsten. Det var ju en tandläkare, Sune Wikner, som upptäckte att det här fungerar på människor. Och Swedencare säljer ju också. Så här, jag ska visa hur de ser ut. Så här, det här är en gammal burk. Men det är så här ser de ut. Och så tar man 2 stycken per dag vid samband med måltid. Och några veckor senare så ska plack och tandsten minska. Den här försäljningen i hälsokost har ju historiskt då, eller i början på resan. Här är en ny burk. Jag får ju inte alls betalt för att göra reklam för Swedencares produkter. Men lite spännande att förstå det här. Kanske vad det handlar om. När man väl insåg att på husdjur och framförallt hundar som kanske inte luktar mumma i munnen, så har man ju problem med plack och tandsten. Och när de får det här antingen i strömmande över hundmaten eller så kan de äta det i softchew eller motsvarande. Så har det effekt. Och det här har ju varit paradprodukten då som har tagit tillväxten. Men sen efter förvärven så är det andra produkter också som är relevanta. Men Plack Off har ju faktiskt fortsatt växa starkt. Och även om man inte har patentet kvar längre så har man haft en ensamrätt för distributionen av det här.
Vilket gjort att man kunnat behålla starka marknadsandelar på den här produkten. Så den är spännande och den går alltså att köpa för oss som får skälla tandläkaren för att vi har lite plack- och tandstensproblematik. Återigen, ingen reklam. Får inte en spänn för att säga det här, utan bara informativt syfte. Men jag gillar ju Swedencare oavsett. Så nog om det. Nu ser vi fram emot rapport. Och så återkommer jag efter min golfrunda vad jag tyckte om rapporten. Vi ses!